Här ska vi titta och se hur stor den här rabatten kan vara. Köp 3, betala för 2. Vi bjuder på den billigaste varan här då. Och här så har vi ett litet problem. Vi kommer inte att kunna säga exakt hur stor den här rabatten är. För säg att vi köper dyra märkesskjortor. Kanske de kostar 2000 kronor styck här. 2000 kronor styck. Och så sen blir vi bjudna på en. Så jag skulle betala 6000 kronor. Men jag får alltså då 2000 i rabatt. Då får jag 2000 genom 6000. Och det här är då detsamma som en tredjedel. Det vill säga, eller ungefär, blir det då lika med 0,333333. Alltså ungefär lika med 33,33%. Så det där kommer att vara den största rabatt som man skulle kunna tänkas få. För om någon av de här skjortorna blir dyrare, då skulle man ju få någon av de billigare skjortorna, och då skulle den här procentsatsen blir lägre, eftersom den summan skulle öka men den skulle fortfarande vara lika stor. Så då skulle den här rabatten minska. Om vi tittar på hur liten den här rabatten kan bli då, så kan vi tänka oss att vi köper de här märkesskjortorna. Sådär. Och så köper vi en skjorta för en krona. Den kanske är trasig, den är felsydd, har inga knappar. De har försvunnit, det finns hål i den, någonting. Men i alla fall, den kostar en krona. Och då blir min rabatt 1 delat med 4000 en krona. Och det här, det är ju det närmaste 0. 1 delat med 4001. Det är ju väldigt nära 0. Det är ju 0,0002499. Det är alltså ungefär detsamma som 0, nu ska vi se, 0,025, 0,025% i rabatt. Så här då, så är det, frågan är då, hur stor är rabatten? Jo, svar. Rabatten kan variera mellan 0% och 33,3% beroende på vad man köper.